känns det, du är färdig nu alltså. Ska gå ner nu? Nej. Ja, vad fan tänk dig, då kan du väcka oss imorgon och sitta där. Kan du köra lite shake? Ska vi bara komma där? Det kommer sluta med att du sitter här och tar hela natten ändå, så kan du ju komma och väcka mig sen. Hur kommer det låta då när jag kommer och väcker dig? Käkdammar eller läget?